Uppgift nummer 6. Jorden bildades för 4,6 miljarder år sedan. Skriv 4,6 miljarder i grundpotensform. Det betyder 4,6 miljarder år. De vill att vi ska skriva 4,6. Grundpotensform betyder att vi ska skriva miljarder i siffror istället. Och det är 10 upphöjt till 9. Så jorden är 4,6 multiplicerat 10 upphöjt till 9 år redan.